Cehlárik som en tänkt avslutare. Roma. Över till Cehlárik. Oj, oj, oj. Det är 1-1 och kvitterat. Där visar de klass. Av Roma just. Oh, här kommer Lang. Kan Lang med en fina skridskåkning. Titta vad Lang är på väg. Lang kommer han hela vägen fram. Han spelar pucken och det är mål! Det är Oskar Lang som producerar den här målchansen som ger 2-1 för Leksand.